Ja, hej hej och välkommen till min kanal. Det är jag som är Figgen och det här, ja det är Gold Rush. Jag har varit ute och grävt lite, vi har 57 ounces som vi ska ta och sälja, tänkte jag. Köpa en bättre grävmaskin. Sen ska vi även lämna lite, vad heter det, magnetit. I övrigt lite nyheter gällande eventuell multiplayer, så verkar det som utgivarna har sagt nej. För att då måste vi göra om hela spelet, ungefär. Så kommer en Gold Rush 2 så kommer de troligtvis att göra en multiplayer, eftersom då kan de från början lägga in där liksom. Men, så är det med det. Jag satt och grävde i, kan det ha varit 2 timmar innan det här? Och det var där jag fick ihop guldet. Sen blev det en ny dag och då tog ju landägaren lite av guldet. Så då hamnade jag ner från 19 tror jag det var till 8 och så fick jag börja om och gräva igen då. Men det är sånt som händer. Det är ju en del av spelet liksom. Så vi ska sälja det här. Och sen åka in till stan och sälja resten. Ska vi se. Schmack på dig. Thank you. Lite extra pengar. Egentligen. Gör vi så här nu. Tänker att vi lämnar av dig här. Och den enkla anledningen att. Det är jävla slirigt att köra med släpp. Vi ska ändå bara in till stan och smälta guldet, så att säga. Där tappar jag nästan rösten. Det är inte så bra. Så att vi spolar framåt lite tills vi är in i stan. Ja du Ulla-Bella, nu är det dags att smälta guld igen. Och vad kan vi få av det här? 52, säger jag. Jag tror det blir ganska stor loss, nämligen. Jag får bara för mig det. Melted gold. Vi fick 52,0. Snygg gissning där, säger jag. Oerhört bra av mig. Ibland så. Ja. Ska vi sälja den här lilla nissen och köpa den nya grävmaskinen. Sen även då kanske till och med köpa borren först om vi får råd med den. Det var över 100 000. Så att, vi får se, vad kan det här, vad gav 20, det gav 30 ungefär. Så kan vi, kanske vi får 60, kanske 72 000 får vi. Sell gold bar, 63, ja. 109 000. Så det får bli den nya grävmaskinen istället för borren. Och den nya grävmaskinen, den, eller den nya, den stora. Den har ju dubbelt så stor skopa, vilket gör att det går egentligen dubbelt så snabbt att gräva. Så att vi ska in här. Rutsch. Sexy parkering. Tackar, tackar. Pomprepomprepom. Pomprepossa. Ja tack, 86 000 dollar. Varsågod. Och så check out. Pomp. Order. Transport to... Där. Måste jag uppgradera. 50 000. Va? Okej. Okay. Då får vi göra så här. Storage space. Puff. Det kostar alltså pengar att uppgradera det där. Det kostar 3 000 den här switchen. Men det är sånt som händer. Det får vi leva med. Så nu har vi en small excavator som vi inte gör någonting med. Och behöver 50 000 dollar för att kunna ha mer maskiner på tomten. Det var lite udda uppgradering tycker jag. Varför skulle jag inte kunna ha... hur mycket maskin jag vill på tomten. Extremely odd. Ja, vi har 20 000 på kontot. Och så ska vi försöka boosta upp det då. Ska bara kolla en grej innan. För då behöver vi köpa till 50 000 för att ha mer maskiner. Och du kostar 146 000. Så att det blir ju... Kan det bli 160, 146, 120 ounces. Ska vi samla ihop? Vad roligt! Sen hittar ju nuggets fortfarande. Nu är de på typ 2 ounces stora. Och så försvinner ju typ 30% på det. Men vi hittar nuggets fortfarande. Det är trevligt. Ska vi hämta upp släpet och sen börja gräva. Så där då. Då var vi hemma och då ska vi placera den här lite snyggare tänkte jag. Det verkar gå så där för att jag backningsskill som en gråsten. Så tanken är att vi ska backa in den här bara lite snyggt.
ska vi se om jag har the skills. Försöka få den här hyfsat rak. Det gick inte. Räta upp. Jag är ett klassiskt jädra fel här att jag vrider åt fel håll. Svänger den höger ska jag svänga åt skärmen sett vänster. Och tvärtom, va? Du kan stå här, vad bra. Så ska vi tanka den stora mastodonten här. För där behöver bilen. Tratt. Jag orkar inte åka med den till, vad heter det? Vi sätter den här ordentligt från början så jag slipper bli så arg. Gör så här helt enkelt. Ta ut svängen. Schmack. Och så. Titta hur mycket enklare det här gick då. Så. Och så av med dig. Där. Tack så mycket. Starta bil. Av med handbroms. Brom, brom. Hämta bränsle. Jag vill ju tanka upp den fullt innan jag sätter igång, tänker jag. Så. Så den här är ju lite hoppig. Fel tanke. Det här med att backa är inte min grej. Det är tydligt det. Så försiktigt. Där ja, tack. Alltså den hoppar ju som en jävla gurka. Tack, tack. Go. Oj, oj. Allt det här för att hämta en jävla grävmaskin. Så, och så ska vi tanka den här. Och det lär väl ta ett halvår, eller? Boom. Tick tack, tick tack, tick tick. Kan vi göra så här runt tiden? Känns som det, va? Eller? Ja, okej, där gick slangen. Bilen behöver inte stå här. Så medan tankar ska vi boka och parkera. Upp. Hinner vi knappt göra det innan det är klart. Jag vill ju ha den ändå här borta. För det är här borta är mest. Så. Allt av där. Och sen ska vi köra den här långsamma tratten till grävstället. Och börja gräva då. Så nu är det mycket guld som ska samlas in. Bam. Bam bam. Den andra åkte typ 3 km i timmen. Kommer den här upp i 5? Kan jag så här. Tack. Let's race it. Oj. Jag vet inte, är det pengar nu? Har du gjort allt det kanske? Det är kanske lönen till de anställda. Kommer nästan upp i 4 km i timmen. Växer 1,5. Nu ska vi göra en YOLO här, att vi tar och hoppar ut här i farten utan handbroms, men det verkar inte spela så stor roll. Sätta på vattenpumpen, så. Så åker vi ner. Vi kan stå ganska bra här. Så, parkeringsbroms på, bam. Och så dieselaggregat på. Eller generator. Du är igång, ni är igång. Där fick jag en jävla notis, tack så mycket för den. Microsoft Mad Trackers. Let's go!
Så där då, då har vi snart fått första inken. Det tog lite längre tid för att ibland jag tratt. 98% för duga. Varsågod. Så, alla hinkade där. Boom. Så egentligen är det bara för mig att gräva en kvart till ungefär och se hur mycket guld vi får. Egentligen fixar den här. Ding. Nähä. Ding 88. Okej. Okay. Guld. In. Dit. Let it grow. Gold. Let it grow. Så. Så fortsätter vi. Hopp. Så där då. 4 minuter och 20 sekunder tog det ungefär att fylla upp den där. Det borde jag kunna fixa till lite faktiskt. Av den enkla anledningen att det var många som fixade 30% i sig och inte 40% som den har maximal kapacitet för. Så. Vi trutta igång det igen. Schemack. Och sen är du snart klar. Ska vi se här. Så där. Där. Och så ge mig mera guld. Vi tar en nugget också på 3 ounces. Så det är bara trevligt och ja, man blir glad helt enkelt. Ska vi se om vi kan komma upp. Vad var 50 ounces? Det var 60 000. Ungefär. Så det är egentligen bara att försöka vi ska se om vi kan nå ett nytt rekord på vad heter det? Grävandet. Nu missade jag massa där. Det var 10% åt helvete där. Jaha, det var Ruben Nugget. Ja, let's keep digging. Ja, vad som hände där vet jag inte riktigt. Det tog 6 minuter att fylla upp den där. Så det var dåligt gjort av mig. Men jag fastnade och höll på en massa. Jag vet inte riktigt varför. Fysiken är inte alltid på min sida, så att säga. Men vi har ändå fått ännu en bucket. Och sen får vi $5,000 per full magnetitrailer. Typ. Om jag inte minns helt fel. Så att det är alltid något. Och 90. Tack så mycket. Smask. Ska vi se. 33. Se hur många ounces det blir. Hålet. Ja, det börjar bli hål. Jag vill ju smeka den här kanten också. Så att man blir av med där liksom. För det här är ju liksom. Så här små drutt. Det är smådrutt. Och jag kan inte slå det där. Och jag kan inte slå det där. Okej. Okay. Det här tar ju jättelång tid om man ska ta sådär spill. Som det ligger här. Och bara flytta på det. Okej. Okay. Det var nästan 10 ounces idag va? Det var ju trevligt. Handtack. Ja, det är bara keep digging. Motor på och sen så försöker jag liksom att lära mig mer och mer att kunna använda alla spakar samtidigt. Som vi ser, det där är inte full skopa. Ska vi se om vi kan ändå fixa en full på mindre än runt 3 minuter. Och då behöver vi fulla skopor. Ibland så känns det som en, det här till exempel, där man greppar tag i så mycket och sen så bara, nej nu ramlar ut. Så är det nästan hela tiden för mig. Du är offa, eller? Ser ut. Nej, tratt idiot. Så är jag. Hur går det? Men det tar väl en halvtimme nu då. Ungefär få ihop 100 ounces skulle jag anta. Vi har ju nästan... lika mycket som vi startade avsnittet med, liksom. Det borde väl vara en 6% i en full skopa, ungefär. Så kan ni räkna hur många gånger då man ska föra den här fram och tillbaka. Och det tar ju ett antal sekunder. Så finns det väl någon ultimat tid om man får full skopa varje gång. Det där blir en bra till exempel. Där hittar vi nugget. 3,59 ounces. Mumsfyllbabba.
Så här blev det ganska bra enkelt att gräva. Men det är när man kommer ner där som det blir lite hårigare. Jag vet inte hur jag ska hantera det egentligen. Jag drällde ut hälften. Själva drällandet, alltså det är sånt som händer. Känner jag. Jag blev knappast full. Men förut så körde jag ju liksom att jag hade ena handen på musen. Men nu har jag liksom båda händerna på tangentbordet istället. Och jag känner att det blir lite enklare att hantera allt då. Sen skulle man kunna... Där ramlar ut till exempel. Och det vill jag inte. Och där ramlar ut. Så att det måste synka allting väldigt, väldigt bra. För att allting ska fungera som det ska. Jag tappar bort tiden också. Hur... När jag började, jag har en liten timer som visar min inspelning. Och då kan jag se, det där till exempel, det där är bara värdelöst. Det är en snurrande scen också. Och sen ibland, då kan man gå från sidan. Så här. Och så får man med sig lite ändå. Det är, ja, inte ultimat. Tio procent fattades där. Och sen liksom likadant här, när man kommer ner här. Och då är det bara att hålla in. Och sen får man med sig ganska mycket, ibland. Och ibland inte alls. För gör jag sådär hela tiden, då går det ganska snabbt. Det där blev nästan full och det var lite snabb i väg. Men bara hugger sig in, håller in, ger jag håller in. Och sen så rör jag på armen så att säga bara. Jag håller bara in i själva den här. Ni ser ju spakarna. Faktiskt hur jag jobbar nere till höger. Så, bam. Det här går jättesmidigt när det väl går smidigt liksom. Och nu går det smidigt. Det gillar vi. Hopp. Kolla, där bara gled jag in i sidan och då bara, nej, vi fyller upp skopan. Okej, det är bara att tacka, ta emot sig. Som sagt, jag hade inte... timern där, så jag vet inte, har det gått 2 minuter kanske och vi är på 50, så att 4 minuter kanske vi lyckas med den här. Om vi håller i det så här smidigt, lyckas få med oss jord hela tiden till ett maximum och självklart inte drälla ut så jävla mycket heller. Den var nästan full, drällde ut lite tror jag. Som där till exempel. Här är det så här jobbigt. Och så fastnar man och så håller man på och håller på och håller på. Och så blir det inget bra med det. Och så bara så här. Så fick vi en full ändå. Fast vi egentligen inte grävde någonting. Jag vet inte om den buggade features så här. Den där blev perfekt. 40% då vet man. Ja men då har jag gjort ett bra jobb med skopan liksom. Det här är också så här. Det skakar de på. Men ibland fyller de på och ibland inte. Jätteudda. Otroligt udda faktiskt. Man skulle ha haft en så här time trial challenge. Vem kan gräva en full bucket snabbast liksom. Man får tid att sätta upp, välja en spot och sen så med den här maskinen då gräva så snabbt som möjligt. Säkert olika tekniker och grejer för det här. Nu bara smeker jag sidan där och det blir inte så bra. Så den här vinkeln gillar jag mest att jobba i faktiskt nu. För då ser jag ändå här nere. Sen till exempel här. Kolla. Det finns lite så här jord som gömmer sig. Där, nu var det väldigt, väldigt lite. Men ibland kan man få liksom jättemycket kring de här, vad ska man säga, bedrock-kanterna. Jag skulle kalla det för bedrock. Det är liksom, vad heter det på svenska? Det är stenen där jordskorpan är typ. Jag vet inte riktigt vad det heter på svenska just nu bara för det. Bedrock. Det är grundvattnet där. Kan man väl säga. Grundsten. Stengrund. Stengrund. Ja, ni får rätta mig i kommentarerna helt enkelt. Så, då är vi snart en full på... Jag tror det är på 4.30 kanske. Just nu. Men det är bara för att vi har lite... Där, kolla här. Nu trycker jag ner skopan och så fylls den på automatiskt. Det är också så här udda grej. Jag tror faktiskt
vi får en full hink på den där. Men vi tar upp en... Det brukar jag också göra ibland. Att om jag ska liksom... Jag vet att den är nästan full. Men vi tar med ändå en skopa så här. Den var full. Stäng av motorn, hoppar ur. Så. Jag är lite rädd alltid att jag missar med hinkarna. Sen är det egentligen bara så här då medan den håller på. Och sen bara fyller man på igen. Hopp. Nu är snart klar. Där, tack så mycket. Och så guldet till mig. Var den 48 ungefär. Så är det med det. Då har vi fått ihop lite guld här. Jag ska tanka dig också. Jag stänger av allt. Kära tittare, vad tyckte ni om detta avsnitt? Det blev lite grävande idag också. Inte bara fast forward på sånt. Ni får jättegärna lämna en kommentar. Tryck tummen upp. Och glöm inte heller att prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi i nästa avsnitt. Om den här dunken vill vara med mig. Hej hej!